Jag har senapspulver i näsan med hönor och trappuppgångar. Jag är en marin avstjälpningsplats från 1800-talet. Du är en näskrok som hänger i näsan på en tjur och jag blir förvandlad till en morot som växer upp i väggens tak. Och datorn får egen intelligens. Oj, hundarna kommer. Det är typ som en lampa. Nam nam nam. Mm. Ah, gott. Nässprayen. Du är pervers. Du är pervers. För vuxna barn från 10 år. Alltså alla barn under 10 år borde kastas i fängelsehålan under Lövsta slott. Vad pratar du om? Lövsta slott har ingen fängelsehåla. Vadstena slott har en riktigt ruggig källare. Sätt dem där istället. Bra idé. Vadstena slott har kusliga slottskällare. Mycket kusliga. Trevligt att stänga in barn där. Mm. Små barn, de ska skrika nere i källaren i Vadstena slotts djupa fängelsehåla. Djävulen kommer ta deras själ och kasta ner dem i avgrunden och låta dem brinna i min näsa i all evighet. De ska få brinna på insidan av min näsa. Därför att den där datorn kommer skicka signaler in i min näsa som får min näsa. Och då får datorn en kortslutning som gör att kortslutningssignaler så, datorn exploderar. Då kommer en explosion så. Mm. Och in i min näsa. Och då tänds en eld. Och barnen ska brinnas. Och det ska plågas i all evighet på insidan av min näsa. Det är sanningen. Jag är på väg till ditt huvud. Jag är vägg, tak och golv. Hej då. Jag är marin avstjälpningsplats. Hej då.